Då ska vi använda mycket fett. Nu vill jag ha sådana som inte är så gröna. De är inte någon smak på ännu. Det andra är lite lyx att ha färsk fisk. Det får man ha på helgerna. Men nu är det husmanskost till vardags vi gör. Jag har försökt ta varannan gång fisk. För det är de som de själva säger, det är sånt som man inte gör så mycket hemma. Ja, jag kallar ju den för ost- och brödpanera fisk i ugn. Färsk fromage. Sitta, här har vi en man som han bärskar det språket med. Jaha. Då kör vi igång den här fisken vi ska ha. Ta den. Och då har fisken hunnit tina så mycket så att ni kan skära den halvtinad i en till en och en halv centimeter skivor. Sen doppar ni de här fiskpinnarna som det blir liksom i den här blandningen. Och sen vänder ni dem i bröd- och ostblandningen. Lägger dem i smörad ostbord. Det gäller för oss som är lite äldre då, att vi försöker inte vara rädda för att gå ut i köket. Då. Och då kan det vara bra att få den här hjälpen. Så här, med någon som är duktig då och har självförtroende till huset. Hur många är det som inte har tagit bananer då? Vi har ju tre kök idag. Det kan du inte ha gjort. Har du tagit tre bananer bara då? Ja, men ni måste ju ta fyra om vi ska ha... Vi är 12 personer. Jag hörde på tv var det går. Hur den här snabbmaten ökar. Alltså det ska vara så färdiggjort så när de kommer hem ska finnas. Så den här färdiglagad mat är alltså jättestort och det kommer att bli jättemycket större. Och det tycker jag är tragiskt. Det är då gäller att hitta de här, för det här är ju ingen svår mat som vi gjorde idag. Detta gör att vi, för det tror jag det är viktigt för oss gamla också då, lite äldre så att ta lite längre tid och så riktig mat är viktigt för att må bra. Så det, jag tror det vänder nu i Sverige att det gör gott att både killar och tjejer finns i köket. Det tror jag faktiskt. Men sen är det, har vi en liten debatt hemma då, det tror jag så här. Eftersom hon har stått för köket där kan man ju säga, va? Och jag har ju bara gjort lite spaghetti när barnen var små och sådär. Då är inte hon så noga med att ha kryddorna på där och att det ska, när det är tomt igen så kan man lägga kryddor i ett där det inte står risk för krydda. Och jag kan ju inte se skillnad på timjan och mejran till exempel. Alltså, då vill jag gärna att det ska stå det i. Och... Så vi är inte riktigt hemma än hemma. Men det går åt rätt håll alltså. Jag skojar också.